Hej på er! Nu har det gått 2 veckor så nu är det dags för en sista omröstning för min 100 prenumeranters video. Det står alltså mellan käka starka chilifrukter, om jag hittar någon ghost chili, vilket jag inte vet om jag gör, men annars käkar jag en massa starka. Eller göra en låt. Eller roasta hydra. Så de tre har ni att välja på. Skriv i kommentarsfältet. Om 2 veckor stänger vi slussarna. Och så ser vi vad det blir helt enkelt. Tja!